Ja, välkommen Per-Evert! Och välkommen till dig som sitter och ser det här på sin mobil, eller på sin dator eller på sin tv hemma. Tanken med det här är att det ska vara litet av ett samtal. Det kommer inte bli någon föreläsning, men vi kommer att samtala om det som vi talar om i, på våra gudstjänster just nu i den här serien. Och med förhoppning att vi ska kunna ändå få djupa lite på några av frågorna. Vi skulle förmodligen kunna sitta i timmar och tala, men eh, det kommer vi inte. göra. Men att ändå visa att det finns argument och att det finns skäl att tro på en gud. Så Det är tanken, och jag har då tagit hjälp av Per-Evert, som är lite av en eh, expert på detta. Oj! <laughs> Här börjar vi med höga förväntningar. Mycket höga. Men kan du bara berätta, Vem är du? Jag är en lärjunge till Jesus. Och så är jag också eh, direktor i tankesmedjan Clapham-institutet. Vi eh, är, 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 är en tankesmedja och ett forskningsinstitut. står det i våra stadgar. Mm. Så Vi samlar de förhoppningsvis skarpaste kristna hjärnorna. Professorer, och ledare, forskare och, och experter på olika områden. Eh, som... Därav har ni aldrig frågat mig. <laughs> har du bjudit in dig själv nog Nej. Så, för det viktiga är inte bara att man har en skarp hjärna, utan också att man har ett varmt hjärta. som som klappar klappar för för evangeliet och som klappar för Guds rike i vår mm. tid. Mm. Så Guds rike Vi tror att det behövs en kristen röst även på den här korspunkten där vi försöker finnas mellan akademi, och politik och kyrka. Mm. Spännande. Och hur länge har du jobbat med det? Oj, Jag har funnits med på ett eller annat sätt sen vi började vår verksamhet 2008. Faktiskt, jag träffade grundaren Tuve Skånberg. Vi sitter i Kungsportskyrkan i Husqvarna mm. nu och samtalar. och han var här på pastorsdagar och råkade träffas och berättade att det skulle startas en kristen tankesmedja och frågade om jag ville haka på. Och det ville jag sen har jag varit direktor då i fem år. Mm. Och I övrigt så, så forskar jag på svensk 1900-talspolitik, hur Sverige blev världens mest sekulära och individualistiska land och lägger förhoppningsvis fram min avhandling nu i vår. Jag tror att vi kommer att smyga oss in på det ämnet lite längre fram, i, i fram, ett avsnitt längre fram. Vi får se. Det blir spännande. Ja, men jag är jätteglad att få sitta här och, eh, med dig och att försöka ändå samtala lite om det här med Gud. Att, finns det skäl att tro att det faktiskt finns en Gud? Och eh, hur ska man tänka? För att Min bild är, ändå, och det jag ständigt hör är att människor som bär en kristen tro ibland kan känna sig väldigt ifrågasatta mm. och utsatta. Och Man får frågor som man känner sig osäker på. Hur ska jag svara? Därför man upplever bland annat att det finns en konflikt mellan, då i Sverige, mellan sunt förnuft och kristen tro. Och de två går inte att förena. Precis, Det utmålas en sån konflikt. Mm. Sen är frågan är om det är en rimlig konflikt. om det verkligen finns. Precis, mm. och Lite där ska vi röra oss om idag. så det ska bli jättespännande. Vi, just att vi jobbar med apologetiska frågorna som vi gör nu här. Det är någonting som du är intresserad av, vet jag ju. Men vad skulle du säga, vad är apologetik? Apologetik är ju försvaret av tron. Det kan både bestå i att vi så att säga rustar oss och försvarar oss mot angrepp, men också att vi går framåt. Själva grunden, får man läsa Bibeln i det här programmet? Det får man absolut. Det får man, Det används två gånger i Nya Testamentet. Det är Paulus ena gången och det är Petrus andra gången som använder själva ordet apologia på grekiska. Och själva huvudordet som man brukar använda är från första Petri brev 3 och 15 när han skriver eh, Herren Kristus ska ni hålla helig i era hjärtan. Så att Det börjar med Jesus, mm. Det börjar inte med att vi sitter och filosoferar och spekulerar. Utan det börjar med Jesus. Mm. Sen säger han var alltid beredda att svara var och en som begär att ni förklarar. Mm. försvarar det hopp ni äger. Men låt det ske ödmjukt, med respekt och ett rent samvete så att de som talar illa om er goda livsföring i Kristus får skämmas för sitt mm. förtal. Vi kan tala ödmjukt, men det betyder inte att vi säger att vi vet ingenting om någonting, mm. utan vi kan säga att vi tror att vi har en sanning att förkunna, mm. men det är inte jag som är alltings centrum. Mm. Ja, men det är otroligt bra. Och jag tänker att det är någonstans är det man vill uppnå, är ändå ett, ett ödmjukt samtal. Mm. Därför att jag tror att, att vi vinner på att i samtalet att det, det som vi förlorar det är när vi någonstans stänger dörren till samtalet. Mm. Att våga, våga ta ett sätt, ja men hur tänker du? Mm. Mm. Och det spännande med Jesus är ju att han, han är både talar om sig själv som allting centrum, alltings ursprung. Mm. Och så i nästa andetag går han vidare till att säga, by the way, jag är ganska ödmjuk också. Ja, det, men det, men det, människor det. förstår att det finns någonting, det finns mm. kärlek i honom, men det finns också sanning i honom. Mm. Det är unika med Jesus är att han lyckades tala om sig själv på ett sätt som ingen annan lyckas tala om sig själv. och ändå bevara trovärdigheten yes. på något sätt. Men om vi nu börjar med, här med apologetik, om, om, om Guds existens... Ehm, förmodligen har du fått många frågor. Liksom att... Ja, men vad, är det för, vad finns det för skäl att tro? Var brukar du börja? när du talar om Guds existens? Och... Just det. Jag skrev ju min första bok, som heter Vem tänder stjärnorna? Den är slut på förlaget nu, men mm. Där går jag igenom fem, fem, de fem vanligaste argumenten för mm. Guds existens. Och Vi hinner väl fördjupa oss lite mer i dem. Men för att ta Det jätte, jätte Det första är orsak. Mm. Att universum har en orsak. Mm. Och både med förnuft och med vetenskap förstår vi att det förhåller sig så. Och den orsaken är skaparen. Det andra är designargumentet. Att Universum och livet bär så många tecken på att någon har designat detta. och då måste Det finnas en designer. Det tredje är det moraliska argumentet. Vi mm. förstår att det finns skillnad. mellan rätt och fel. Den skillnaden, den insikten måste komma någonstans mm. ifrån. och Det kallar vi det moraliska. argumentet för Guds mm. existens. Och Det fjärde handlar om hur människan är. Människan är en religiös varelse och har alltid haft ett sökande efter en högre verklighet. Den Sökandet måste förklaras på något sätt. och mm. Den som försöker hitta bara en förklaring i evolutionens spel med människorna de, de finner inte heller att det är en tillfredsställande förklaring. Uh, och Det femte är erfarenheter, sådana som du och jag och många, många andra människor har mm. av att vi har upplevt erfarenheten av Guds existens, närvaro, svar på bön och så vidare och, så vidare. Mm. och Den viktigaste erfarenheten är naturligtvis när Gud själv blev människa i Jesus mm. Kristus. Om, om, du, om vi backar lite. där. Du sa att det första var att, att det måste finnas ett ursprung för universum. Ehm, hur tänker du där? Ja, Första frågan är ju, är universum evigt? I så fall behöver det ju inget, ingen mm. förklaring, inget ursprung. Men nu vet vi ju sedan det mm. sista seklet att universum har en början i tiden. Mm. Och det här blir ju väldigt frustrerande för den som är gudsförnekare. För då måste ursprunget ha en förklaring, för annars mm. har universum utan orsak uppstått ur ingenting. Mm. Och så fungerar inte världen. Det, det strider mot allt som vi vet om världen och tillvaron, det strider mot liksom vårt filosofiska tänkande orsak mm. och verkan. av men det strider också av, av, mot det som vi vet och ser om universum och, och hur det är uppbyggt. Mm. Vad, vad finns det då för förklaringar? Eh, det är för att Vetenskapsmännen ser ju det här också, mm. Att det, det är ett problem. Mm. men vad ger de för förklaringar till att hur kunde någonting uppstå ur ingenting? Det finns ingen sådan förklaring. korta förklaringen. för att ge den korta förklaringen, mm. utan Då måste man försöka vända och vrida och skapa en sån slags eh, oerhört konstruerad bild mm. eh, som kräver enormt stor tro. Vi har ju religionsfrihet i Sverige. man får man får tro vad vill. Mm. Men, men för min del så kräver det väldigt mycket mer tro att försöka hävda att först fanns ingenting Sen Helt utan orsak mm. så uppstod allting och råkade bli perfekt arrangerat. också för liv. Mm. Det är, ju, det är väl här också någonstans multi-universum-teorierna mm. som det här universumet inte kunde ha uppstått av sig själv så borde det finnas ett parallellt universum som frigjorde kraft in i det. här universumet. Mm. Det blir nästan lite som Marvels universe. <laughs> Ja, Det är ju ren spekulation, ren gissning. Uh, jag var i en, en paneldebatt med bland annat Christer Sturmark som mm. var ordförande i Humanisterna på den tiden. Uh, och han tog upp den här uh, som förklaringsmodell då att okej, okay, du tror på en gud som har skapat universum, what if? Tänk om det skulle kunna vara så att det finns ett oändligt antal universum som ingen någonsin har sett, som vi inte vet någonting om. Mm. Det är klart att det kan han ju tro, men han har inget skäl för det. Och det medger han själv, utan det är bara en slags flykthypotes för att avfärda gud. Mm. Och Då är det ju mer rimligt att, att förlita sig på en gud som dessutom besvarar de andra frågorna som vi har. och de andra förklaringarna som vi har förklaringarna till tillvaron. För det där tycker jag är intressant. att Ibland så gör man ju fragment av vetenskap och ursprung. och sånt där. Så att ja, men Den här frågan tittar vi på själva och sen så försöker man hitta en lösning på det. här. Och Sen så byter man spår helt och försöker hitta andra förklaringar. till andra delar. Mm. Där egentligen Kristen tror ger ju, eller tron på en gud Ger ju svar, kan ge svar på alla bitar. Mm. Sen finns det, så måste jag också välja att det finns ju frågor som vi inte har svar på också. Mm. Men eh, frågan är vilken är mest troliga Precis, så, så gör vi ju alla andra frågor, när det gäller vetenskap och när det gäller juridik. Man väger bevis. Det är inte så att Vi som kristna, vi kan känna oss inträngda i ett hörn därför att vi mm. lever i en väldigt sekulär och, och religionsfientlig mm. kultur. Men rent argumentationsmässigt och trosmässigt, då står vi inte alls inträngda i ett hörn. utan Vi kan mycket väl ge skäl, som, som Petrus skriver mm. här, för det hopp som vi har. Det har vi goda skäl att göra. Men detsamma gäller ju egentligen då för gudsförnekaren. Mm. och Det är väldigt sällan vi vänder på den frågan och säger Vad har du för skäl för att försvara övertygelsen att allting har uppstått utan orsak ur mm. ingenting och råkar vara helt perfekt designat? Ja. Och Det där är ganska märkligt att hur vi ser på naturen, hur vi ser på allting. Tittar man på National Geographic och såna filmer så fascineras man ju över mm. hur extremt finurligt uttänkt det är. Mm. Där egentligen inte evolutionen alltid kan ge svar heller. Nej, och, och de som bara jobbar med frågan om evolution och arternas uppkomst det är ju en ganska sen process, både när vi läser eller berättelser och när vi läser naturvetenskapens beskrivningar. Utan en viktig fråga är ju varför finns livet? Varför, mm. Hur är livet konstruerat? Och den första levande cellen. Mm. Och jag brukar undervisa om det här på bibelskolor ofta. och Där brukar vi stanna en stund, därför att det är så fascinerande hur otroligt komplext och väl konstruerat livets minsta byggstenare som man inte alls hade en aning om för 100-150 år sedan. Mm. Men ju mer vi kan utforska tillvaron desto mer förunderlig är den och desto mer ser man att det här är så fantastiskt perfekt konstruerat. Mm. Hur kan det vara så? Ja. Men om du, om du tar den frågan därför att svaret man, man menar då det är att det har sakta blivit så genom naturliga urvalet mm. och eh, att det att och slumpen Mm. Att det är det som har styrt att det blivit så. Men om man backar till hur livet uppkom. Mm. Det är för att, att det skulle bli en smäll och att det skulle bli ett stenblock och allt sånt där i rymden och planeter och sånt där. Det, det kräver ett ursprung. Men sen att ta steget från att på ett av de här stenblocken eller gruskornen i universum, att det ska födas liv. Mm. Ehm, vad, hur, hur tänker man där? Ja, Det medger ju även de som är gudsförnekare. De som upptäckte dna-koden, Crick och Watson, de, de var ju gudsförnekare. kan man tycka är oerhört motsägelsefullt när de ser hur perfekt konstruerad den är, livets kod. Men även Crick han har sagt att när det gäller livets uppkomst så, så verkar det vara i något mått ett mirakel. För det är så otroligt många pusselbitar mm. som måste vara perfekt ihopsatta vid exakt rätt tid. Mm. För annars kan det inte sätta igång den här reproduktionen. Utan det måste finnas en enhet med DNA, med cellmembran och allt det här som ingår mm. i den levande cellen. så måste vara på plats alltihop på en och samma gång. Och det naturliga sättet att förklara att allting är på plats på en och samma gång, det är ju att någon har designat det. Mm. Och då kommer jag in på att även i, I skolan när man läste, då fick man höra om att, att det blev i atmosfären elektroniska urladdningar, det slås ihop till korta proteinmolekyler. Att det utifrån det här första lilla livet, en sörja av, av protein och enzymer så bildas den första cellen. Mm. Ehm, och det, det låter ju ganska enkelt och beskrivande, mm. men hu, hur pass enkel var då den första cellen? Ja, det är ju oerhört komplicerat. och som sagt, Det visste vi inte för, för ett antal decennier sedan 100 sedan. och hundra år Så att Människan kan skapa livsliknande former i laboratorium men man måste vara extremt noggrann och man måste vara extremt skicklig. vilket ju bevisar just det, att livet och tillvaron är så Oerhört väl konstruerad. oerhört mm. välkonstruerad. Det kan man göra, efterlikna om man är mycket, mycket skicklig designer. Mm. Men det, det är ju just det som skulle bevisas. Och Det som saknas utifrån vad vi kan göra det är att vi kan inte få den att leva. Nej, utan livet är ju något, något mycket mera. och, och Det kommer mm. vi kanske fram till i kommande program. också. Mm. Men, men det finns ju någonting i den mänskliga tillvaron som skiljer sig från den djuriska tillvaron. Och den övriga naturen. Mm. Människan är så kapitalt annorlunda än alla andra arter på jorden. Mm. Och Det tyder också att det finns någonting speciellt som har nedlagts just i människan mm. som inte bara kan förklaras av och slump kanske, och naturligt urval. Och det kan vi nog återkomma till. Jag tänkte att vi, talar nu om, vi har varit inne lite på det de natur, naturvetenskapliga universums ursprung och om livets ursprung har vi bara nämnt lite kort här. Men skulle vi säga att det finns goda skäl att rent även naturvetenskapsmässigt kunna säga att amen, det är förnuftigt att tro på en gud? Ja, det är förnuftigt att tro på en skapare. Det är oförnuftigt att försöka hitta en annan förklaring. För nu har vi pratat om livet och sådär. Om man pratar om själva universum och Jag är inte professionell kosmolog, eh, expert på universum. men det finns ju studier att undersöka. Och det, det kan Vi gör. Vi kan använda internet och vi kan titta på en massa mm. grejer. Och De främsta kosmologerna de ser ju att universum... Om vi tittar på de här fysiska lagarna som, som gäller i universum och som måste ha funnits på plats sen universums födelse. Alla de är också so, so, som rattar på en manöverpanel. Så mm. De är helt perfekt inställda för att planeter Mm. universum, atmosfärer och liv ska kunna finnas. Mm. Antingen har alla de rattarna råkat ställa in sig helt rätt av sig självt mm. eller också är någon som har ställt in rattarna. Och, och För min del så kräver det ju mindre tro mm. att tro att någon faktiskt har ställt in dem. Mm. Det finns ju det här argumentet att, att man menar att även om det skulle vara rent statistiskt omöjligt att jorden har kommit till att Man brukar tala om att hur stor är sannolikheten för att de här rattarna skulle vara exakt inställda vid just exakt tillfälle och dessutom gång på gång på gång på gång. För både för universum men också för livets uppkomst och så vidare. Men, men man gör det att man säger väl då också att eftersom det inte finns någon Gud och eftersom vi finns så måste du, de här ratterna varit rätt inställda. Ja, men då börjar man ju bakifrån. Låt oss säga tvärtom. Vi tar ett exempel. att du Är ni med i i er familj? Nej, men vi... Men vi låtsas att din fru har anmält dig och du känner inte till det. Helt ja, plötsligt ja. så knackar Putten det, det, Elson det, det, eller någon. Så, var, så är det nästan sanningen. Hon svarar ju jula så här. Jag har gått med nu. Ajajaj. Aj, aj. ja, låt oss säga då. Ja. Då, då knackar Putten Nelson eller någon på er dörr och säger Ni har vunnit en miljon, högsta vinsten. Och sen fem minuter senare så ringer någon och säger du har också vunnit på Penninglotteriet. Om det finns längre, det vet jag inte. Mm. Sen fem minuter senare då ringer någon och säger att du har också vunnit på en, en obligation här som din mormor har köpt till dig och har legat i något bankvalv. Och så håller det på så hela förmiddagen. Mm. Tror du på det, att du vinner alla de lotterierna samtidigt? Nej, jag skulle knappt tro på den första. Nej, därför att sannolikheten blir ju hela tiden mindre. Mm. Och, och Ju mer såna lotterier som man vinner... så att säga, och Vi har vunnit alla lotterier mm. i, i liksom fysikens värld. Då förstår vi att det är någon som har spexat med det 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 här mm. skojat med det, eller designat det på något sätt för ingen vinner alla lotterier samtidigt. Men, men Vad är det som gör att vi människor då så gärna vill förklara bort en gud? Jo, men Det är ju samma flykt som, som ligger i människans natur. att från lustgården och fram via liksom, långfredagens morgon när man gör sig av med Jesus fast man förstår att han är, han är helig och god och rättfärdig. men ändå så vill man göra honom honom. och mm. korsvästa honom. Det finns någonting i människan som vill gömma sig för Gud. Mm. Och då blir ju Det så att säga förklaringen för att fly undan från Gud mm. fast alla rationella tecken gör att vi egentligen förstår att han finns. Och Där blir ju Adam och Evas respons, då på att när, när Orum säger att att äta av det här och ni ska bli så som Gud. Mm. Den längtan hos oss är ganska djup, mm. att få vara vår egen Herre. Mm. Men vi har varit inne lite nu på och bara snuddat vid den naturvetenskapliga kring universum och livet. Och Man skulle kunna hålla på länge och tala om livets utveckling av arter och hur en hackspett överhuvudtaget har kommit till, som är så unikt konstruerad. Men om vi släpper det och tittar lite mer på de, på de eh, filosofiska argumenten. Mm. För där finns ju också någonting att... Vi människor, och du talar om det, också, det här, att vi har en moral, att vi är person, att det är något unikt med människan. Mm. Finns det förklaringar till det, rent naturvetenskapligt eller biologiskt? Ja, vi ska ju naturvetenskap är ju inte ateistisk i sin natur. Mm. Utan naturvetenskapen har ju sin grund i, i det kristna Europa och har liksom kommit ur en kristen världsbild. Mm. Medan de som är gudsförnekare vill gärna klä i sig den hatten och säga att ja, men vi håller på med, med vetenskap och den är ju per definition ateistisk så är det ju inte alls, utan vetenskap och tro är ju någonting som går stadigt hand i hand och, och vetenskapen många moderna forskare säger ju att mitt vetenskapande och min forskning stärker ju min övertygelse att det mm. finns en skapare därför att pusselbitarna passar ihop mm. Det var ju, vad heter han nu då, som tog fram, som kartlade hela det mänskliga DNA, -t. Ja, Francis Collins Ja som också har en kristen tro, och menar att det måste finnas en intelligent designer. Bakom det. Mm. Men om man nu tänker att människan... Då som Vi är inne på, att, att vi fungerar som vi gör, med känslor, med medvetenhet om rätt och fel. Vart kommer det ifrån om det inte skulle finnas en gud? Ja, precis. Det är ju Som jag tror du sa, här innan, att en flod stiger inte högre än sin egen källa. Om vi nu ser att vi är, är varelser som är rationella, som har ett tänkande som förstår... Det här sökandet mm. efter mening och så vidare det kommer inte ur ett naturligt urval och slumpmässig förändring av DNA. utan Det finns någonting som är nedlagt i människan. och Den naturliga förklaringen den bästa förklaringen är ju att mm. det, det är nedlagt i oss av skaparen. Mm. Och där det kommer man in då på att, ja, men lite det här att, att... Många filosofer har ju försökt att förstå vart vi kommer ifrån, hur livet fungerar Ja, men du har ju Nietzsche, Du har ju, Hume, du har ju flera av de här ja, men klassiska liksom tänkarna mm. som egentligen kommer fram till att om det inte finns en gud, då finns det ingen mening. Mm. Och om det inte finns en gud, då, då finns det inget högre syfte med någonting. Mm. Nietzsche är ju brutal i sin beskrivning av den här bilden av dåren på torget som springer runt och försöker förklara för alla att Gud är död och vi har dödat honom. och De bara skrattar åt honom och säger det gör, det, det gör väl inget. Förstår ni inte? Vi har förstört allt. Allt hopp är borta. allt tänke på mening och syfte med någonting är borta. Mm. Allt är utsuddat när vi suddade ut skaparen och vi har ingenting att fylla i det ställe. Så han är väldigt brutalt ärlig där i, i Guds döds konsekvenser. Då mm. har vi inget hopp om någonting längre. Jag har med ett citat här från, en, från William Provine, tror han heter, en känd ateist evolutionsbiolog, filosof. Och han, han, har att, han har skrivit i en av sina böcker att han sammanfattar vad är det man tror på som ateist. Och Han är själv ateist. Han menar att, att om du inte tror på en gud, så är enda slutsatsen att... Eh, då är det enda slutsatsen man kan komma fram till den här. Och så, så skriver han så här. Låt mig sammanfatta min syn på vad modern evolutionär biologi säger klart och tydligt. Det finns inga gudar. Och så säger jag att här får vi inte stanna. För han fortsätter att det finns heller ingen mening, inget verkligt syfte. Det finns inget liv efter döden. Det finns ingen gemensam grund för etik. Det finns inget rätt eller fel, gott eller ont. Ingen mening med livet. Och människan har inte heller någon fri vilja. Mm. Mm. Och, och där säger han ju två saker. Det första han säger är ju en hypotes. Det är hans trosåskådning mm. att det inte finns någon gud. Men om hans trosåskådning är sann, då leder det till de andra sakerna. Och de låter ju fruktansvärt deprimerande och hopplösa. Men, men det är precis så som tillvaron är om det inte finns en gud. Mm. Men jag tror att det finns goda skäl att tro att det finns en gud. Och då är tillvaron en annan och det är då så, vi förstår den, alla människor förstår den så att man längtar efter ett syfte, man längtar efter mening, man längtar efter kärlek och relation. Allt sånt som inte finns egentligen i en gudlös världsbild. Finns det alternativ där? För jag tänker att om man nu säger att jag tror inte på en gud, att det inte finns en gud, men samtidigt så tror jag att det finns en mening med livet. Mm. Och Det där är ju intressant, för då uttrycker man ju det andra ledet. Någonting som, som ligger nedlagt i människan mm. som jag tror är nedlagt just från Skaparen. Att Skaparen har ju satt oss här med, med ett syfte, att vi ska förvalta våra liv vi ska förvalta skapelsen och vi ska liksom leva i, i kärleksfull relation med varandra och med Skaparen. Och Det känner ju varje människa. Mm. instinktivt. Och Den insikten den rimmar ju med en biblisk världsbild, men rimmar inte med en gudlös. Nej. Men, men nu... Skulle du då säga att det, är, att det är irrationellt att tro att det inte finns en gud samtidigt som man säger att det finns en mening? Ja, det är motsägelsefullt. Den, den andra delen är ju rationell, därför att man, vi känner det mm. intuitivt och känslomässigt att det borde finnas en mening. Och då hänger det inte ihop med det första. Påståendet, utan påståendet mm. Den mest sammanhängande rationella världsbilden är ju den bibliska. Därför att den hänger ihop både med det vi känner i vårt hjärta mm. och den hänger ihop med det som vi känner här uppe i den här klumpen. Mm. om vi använder vårt förnuft och hjärnan. Ja. Men, men om man talar om då ett argument för en gud, eller finns det skäl att tro som vi talar om den här, i den här predikoserien, att Vad skulle du säga att personligt... Vad är ditt största skäl för att tro? Att det finns ja, det? det är ju lite grann som jag börjar här med Petrus. Det börjar inte med mig. Jag och alla vi som liksom tittar på det här och vi Vi som samtalar med varandra. Vi kan filosofera, och vi kan tro och vi kan kämpa med tvivel. och så vidare. Men allting börjar ju faktiskt med att Gud var av evighet, och han bestämde sig för att skapa oss. och Han har lagt ner oss i den här gnistan som, som ligger i att vi ska söka honom. Och han har visat, som du har berättat i den här predikan också, jag förstått, mm. att vi ser ju i naturen, vi förstår med vårt förnuft och med vårt samvete att det finns något som är rätt och fel. Vi ser hans tecken mm. i hela skapelsen. Och det vill jag beakta Det finns något i mig och finns något i alla människor som vill liksom springa bort från Gud och göra mm. som Adam och Eva. Men, men Gud vill dra oss till oss, mm. och, och den dragningen från Gud den, den vill jag försöka följa. och den hoppas jag att så många människor som möjligt vill följa. också. Mm. Om, om man nu skulle vilja säga att ja, jag behöver fördjupa mig, jag, jag inser nu att det kanske finns mer förnuft bakom en kristen tro. Än vad, jag tänkt tidigare. Hur, hur, vad är bästa sättet att gå vidare? Ja, jag kan ju rekommendera en ny resursbank som vi har satt upp, äh, Klapphamn institutet och några andra kristna organisationer. Äh, som heter Vetenskap och tro. Vetenskapochtro.se. Mm. Där vi går igenom ett antal olika områden då, om, äh, som handlar om naturvetenskap, som handlar om Bibeln, som handlar om mm. olika sätt att förstå verkligheten och också se hur kan vi se att vetenskapen faktiskt styrker tron på att det finns en skapare. Mm. Jag var inne på den och den var ju väldigt pedagogiskt upplagd mm. utifrån vilket område vilken ja, disciplin inom vetenskap eller inom filosofi. Och Sen så kan man klicka ner och få svar på frågorna. mer Vilket jobb ni lagt ner! Ja, Det är lite jobbigt, men det är roligt. också. Och Hoppas att det kommer många till del och kunna vara en resurs både för kristna och för de som är allmänna sökare. Och se, Finns det någonting, Finns någonting? någon substans i den här kristna världsbilden? Och, och Det är ju tryggheten att vi, vi står på stadig mark. Mm. Och det, om vi nu ska avsluta någonstans där, att, att tro... att... Ja, men vi, vi tror båda två att det finns skäl att tro på en Gud, som är vår skapare som har varit inne på. Som är personlig, som ville någonting med oss eh, och som du var också inne på, att som har uppenbarat sig själv mm. i Jesus. Du sa att det börjar med Jesus. Mm. Eh, jag tänker att... Därför blir det också ibland så det det är där det blir så känsligt för människor. Att, att tala om Gud det kan vara okej okay. Att tala om att ja, men jag tror att det finns ett högre syfte, det är okej. Okay. Men när man kommer till Jesus, där, där spänner det till många gånger. Mm. Och är det inte så att Jesus är, jag brukar säga att Jesus är Bibelns kärna och han är dess stjärna. Mm. Han är det som lyser klarast och han är samtidigt den som är grunden för allting. Så är det. Mm. Hur skulle du bara säga, innan vi avslutar, att när, när du... Om du får rikta något ord till en kristen som känner att Oj. Har jag, har jag skäl för att tro? Vad skulle du säga då? Ja, Där är ju svaret ja. Det korta svaret är att det finns skäl att tro. Och Jesus kommer till världen också, och han visar vem Gud är. Och Han utmanar också människor att våga följa Det kommer att bli utmanande, mm. att följa Jesus. men det är alltid värt det. Mm. Tack så mycket. Och Tack för att du har lyssnat. Och Jag hoppas att du kunnat ge dig en liten blick mer över att det finns faktiskt skäl att tro på en gud. Vi kommer att återkomma med andra ämnen och teman. Så tack än en gång för att du har lyssnat. Och tack Per-Evert! Tackar så mycket!